Petur Johannesen, er norskala, hjertelig velkommen, og du er som bor av en avhverd om praktikkplass i lødene til vårt nemmer av Vinnyhavskolen. Hver er stått i lødene? Vi er midt ute i Atlantshavet nå, vi er akkurat ferdende fra vi da var i New York. Nå skulle vi så atter til Europa at bukra olje. Akkurat hver til, ta vidt av det ikke. Til er det ikke så, hvis vi snarbeidt plass noen, at man vet ikke alltid hva man skal. Det er litt jævnt ord, men ta vidt norskast Europa, så finner kontoret vannet jo der, og hver vi skulle. Å oh, ja. Og hver, hvordan landet er du vært ombord nå? Nå har vi vært, og vi går hver måneder. Var en halvan här alla. Vad heter det att I have Jag heter det alltså Lestrar starv man kan säga det så där jag någon vinn i högskolan. Kan så grej fråga vad du ger och vad du ger om bord och kostar ramar. Ja, alltså vi ger en näckförsäljning om bord. Vi tackar alltså det är oljetankarskip, så vi tar prover att lata in och vi kanna tankarna, vi kanna ämne i tanken om oxygen är för högt och om forskjellige ämner, H2S och MO forskjelligt. Kanna det att allt är stabilt i tanken, så att säga ja, skip är för luften, det ska det gärna inte. Och hvis man får ner i tankarna så ska det ästen vara tryggt. Och annars så är det lyckhalsarbete att bänka rost och mala och samband med tryckna att kanna alla tryckare utgörna, kanna brandslöskörer och söka för jammoppatser ner i läge och att alla stroppar och sånt är det törtjur där man ska bruka det här konstant och det är näckförsäljt att häkast vi, så det, man känner sig inte, det gör man inte, nej. Det är ett bankst du rejer i och lötning så är det ett par nämningar. Hur är det av samma kip eller hur kip är stå och hur nämningen? Innämningen är att kip någon termsuccé och är ju bara termlänet. Så det är ja kvar som skipet ja. Vi så ju snäcker kon annan till Schweiz. Men vi har faktiskt bäj hon och jag har först kanske bara. Så det är nog stolt. Ja, skäck. Ända vi får inte lugga. Ja. Var är den lugg? Har man lugg sen då bara. Ja. Ja. Gosnäck, hur stor är mannen igen? Men nu menar jag att vi är 20 halvtje, hvis jag inte förskriver. Det är att folk kommer och färre alla tågna. Alltså. Och vi har akra skift besättning nu i New York. Så är det en som färre här och två som kommer här på en. Men det blir lite om tar 20, ja. Okay. Och hur lunch ska du vara ombord av det? Jag har ju en av 4 månaders kontrakt, så det vill säga att hemförändringen hon värder alla i 5 juni, cirka. Det man kan inte säga precis, men plus minus. Ja. Akkurat. Och du damar väl här till? Ja, så jag har inte till er. Alltså. Det är alltid gott tänk och ringt tänk, alltså, så man bara må tagga vid. Alltså. Det är inte allt som är lika stort lite, så det är alltid jag vill göra den här platsen. Men generellt så är så alltid att det är ett fint. Ja. Det är ett gott arbetsplats. Och kvar har det varit när du var i flera veckor av det? Kvar blir jag i färgen och kvar har du upplevt här till?
Det første stedet som jeg får til, det var Finnlands, Porvo i Finnlandet. Så får vi til Onklands, atter til Porvo, til Amsterdam, atter til Porvo. Og så får vi til Amerika. Så har vi et veldig ui. Vi tatt i ena last, men hun skulle jeg av tre forskjellige steder. Så først får vi til Providence, så får vi til New Haven. Og til så enda vi ved at landet i New York. Det var det største stedet. Og nå skulle vi så at. Og Ja. det som er nok så vil jeg være kadett til min jobbtitel, dekadett. Vi lærer til det at man kan slippe i land flere steder. Så jeg har vært i landet i London og i Providence og New York og se byen og Times Square og Madison Square Garden og alt det her. Central Park, det var nok stolt. Det er Det er flott. sånn little plus Absolutt, vi at absolutt. sykla verden rundt, ja. Og hvordan vekker det der senest? Eller hvordan vekker det nå? Vekst finnes det, altså. Så skal sies det at om hun til Lundskipene som er vennene vi, så altså, man kan ikke kalle dette rundt, altså, det er så utrolig stabilt dette skipet. Det er 123 meter lengt. Oha, ja. Nei, vi har ikke opplevd rundt, det er ikke det som jeg vil kalle rundt. Som av stormgående. Akkurat. Og hvis du først en tur opp på brunnen, så kan du lykke ganske å vise oss hvordan vi er oppe på brunnen og hvordan det ser ut ombord. Ja, vi kan få lukka spaka på brunna. Jag byggde via det bäcken också. Det är bara en halv upp på brunna. Så det är så där, ja. Oh my god, slöst. Drang i mina. Og her på en tjeger nå. Man är då om man lärar då. Ja, nemlig, ja. Vet du förskälja. Så klarar vi mitt i alla fall så här då. Men det är ju så galet. Nei, det så godt ut. Ja, helt sjukt. Ja, absolutt. Men Peter Johansen, tusen takk for at vi fikk en løte sammen med deg, midt fra Atlantshavnen, og gå en tur vi gjør det, og gå etne. Takk for det, og så takk.